Hej på er och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag att vi ska organisera och även göra om hela mitt badrum. Problemet med mitt badrum är att det ser väldigt, väldigt tråkigt ut. Alltså jag vill ju ha den här lyxiga, lite marmoraktiga, guldiga stilen. Gärna exponera de där produkterna som jag tycker är lite extra fina framme på min lilla yta här på tvättmaskinen. Och bara få det allmänt mysigt här inne helt enkelt. Sen vill jag givetvis ta tag i det här hemska skåpet. Och det här ganska tråkiga skåpet. Så jag tänkte börja med att rensa badrummet på exakt allting. Helt tomt är det faktiskt inte. Här är lite produkter jag ska slänga nämligen. Så att de ska jag helt enkelt ta och slänga i återvinningen. Sådär någonting. Och just det, jag är så ledsen över att den här är gammal och äcklig nu. För det här är ett jättebra ögonserum. Hörrni, kan vi bara ta en sekund och beundra allt det här som har fått plats i mina badrumsskåp. Jag förstår inte hur jag lyckats med att få in allt det här, för det är supermycket grejer. Men jag tänker att nu är nästa steg att dammsuga hela badrummet, torka golven och torka av alla ytor. Så nu jäklar, kör vi igång med det. Sådär någonting, badrummet är städat och nu är nästa steg att gå in med all inredning. Och här har jag plockat fram lite härliga grejer som jag vill ha i mitt badrum. Det är en jättefin marmorbricka, eller vad man ska kalla det, som min mamma hittat åt mig. Sen har jag en liten spegel här också och en liten vas, ett ljus, lite vass och en sån här sminkhållare. Jag vet inte om det här funkar. Ni får jättegärna säga till för han tycker det ser jättefult ut. Här är ju då marmorbrickan, eller vad man ska kalla den. Och sen har jag ett vattenlås här som verkligen sabbar för mig. Den här är ju samma mått som själva bänken. Så det skulle ju kunna bli jättefint. Och det ser ju ganska okej ut så här på långt håll. Men jag vet inte. Ni får jättegärna skriva ifall det är en tumme upp eller en tumme ner i kommentarerna.
Jäklar, vad nöjd jag är. Alltså mitt badrum har blivit så fantastiskt fint. Och ni ska själva få se det alldeles strax. Men jag måste bara säga det. Som ni ser så har vi min dusch här. Min toalett här som jag sitter så fint på och pratar. Och på den här sidan av badrummet så har det inte hänt någonting nytt. Jag har bytt ut produkter i min dusch. That's it. Mina morgonrockar hänger här som vanligt. Min papperskorg står där nere. Och jag tänker att vi skiter på den här sidan helt enkelt. För att det är ingen idé att gå igenom det, som att den ändå ser likadan ut i princip. Här har vi då min drömhörna. Först och främst massor med hudvård och smink. Det här är ju inte allt jag har, men det här är det som jag vill ha framme och som jag tycker är trevligt att ha lätt till och sådär. Först och främst min foundationhylla, min bronzinghylla, min rougehylla, highlighterhylla och puderhylla. Här har jag också en brun utan sol som står här och väntar på mig. Massor med hudvård och därefter ännu mer hudvård. Lite mer hudvård och ännu mer hudvård. Sen har jag nästa lilla sida här som är lite beauty blenders och en fransböjare och sen borstar som jag verkligen måste tvätta nu, ser jag. De ser ju verkligen äckliga ut. Så att det är min lilla smink slash hudvårdssnurra helt enkelt. Sen har jag en produkt här som jag verkligen är jättesugen på att testa. Det är därför jag har ställt fram den här, för att jag inte ska glömma bort det. Ett litet värmeljus, lite smycken, den här otroligt fina vasen från Lagerhaus med lite härliga vasstrån i. Och alltså hela den här hörnan är ju bara så magisk att kolla på, tycker jag. Och jag tycker faktiskt att det blev bra med den här marmorbiten, även fast jag var lite tveksam till en början. Sen hörni, så har vi ju den här delen utav badrummet som är mitt badrumsskåp. Och det har jag den här gången dedikerat till brun utan solprodukter, hudvård, lite annat skönhetsfix och sen har Kristoffer sin hudvård här också. Handfatet ser sig likt ut, jag tycker ju om att ha det så här rent så att jag har det så helt enkelt. Sen har vi mitt andra badrumsskåp som är ett väldigt, väldigt tråkigt men bra badrumsskåp. Här har jag tandvård, jag har lite parfymer, deodorant, jag har smink, jag har hårvård och lite annat smått och gott. Sen vet ni, så har jag min lilla tvätthörna här och jag vet inte vad det är med mig och såna här stora 5 liters dunkar, men jag älskar det. Jag tycker det är så himla fint i badrummet. Jag vill byta ut den här också till en stor tvättmedelsdunk om jag hittar någon gång. Jag har bara hittat i sköljmedelskategorin än så länge. Sen har jag sist men absolut inte minst min kaktus här. Jag tycker att den gjorde sig väldigt bra, dels för att den tycker om att vara i badrummet, men även för att det är massa fula vajrar här bakom som jag vill dölja. Så den gör ett bra jobb helt enkelt och jag blir jättenöjd med den här hörnan. Och det var allt för den här videon, så tusen tack för att ni är med mig ända till slutet. Ni får jättegärna trycka en stor tumme upp ifall ni gillar videon och kommentera gärna vad ni tycker om resultatet, ifall det blir bra, ifall det blir dåligt, ifall jag skulle gjort någonting annorlunda. Ni får jättegärna skriva sånt till mig, för att jag blir bara glad ifall jag kan göra någonting bättre som jag har gjort eller som jag kanske har misslyckats med att göra. Så tack för att ni har kollat, jag hoppas vi ses i nästa video. Ha det så jättebra!